så det inte komma. Nej. Men om vi håller oss till Zlatan, han har ju kritiserat honom för att skarva lite grann i boken, att han hittar på lite grejer. Mm. Mm. Det gör han, men någon som inte hittar på, någon som är äkta och som är toppen, det är Nour. Okay. Här har vi en liten etta. Ja. Som är väldigt mysig. Ja. Ljus och fräsch, inte så ljus. Men fräsch. Ja. Balkong i söderläge. Okej. Okay. Är du säker på det? Ja.